Hur bara starkt det var. Så där ja. Och nu får vi vänta. Ja. Nej, här blir inga barn gjorda. Och kommer nu ihåg att studera alla de stadier som jag kommer passera. Första stadiet är avslappningsstadiet. Men vi är inte där än. Tänkte, man kan alltid liva upp stämningen med en liten snapsvisa. Vi kan ju ta den här. Hej och hå, du gamla fula människa. Hej och hå, du gamla fula fru. Hej och hå, du gamla fula hustru. Jag tar en till, så blir du mindre ful. Det var starkt. Ja, för att jag ska kunna gå vidare till nästa stadie så måste vi kontrollera att jag verkligen hamnat i avslappningsstadiet, och det brukar jag göra genom en liten kort promenad. Känna efter att jag är helt avslappnad. Det ska jag göra nu. Ja, jag känner mig stel i nacken här. Ja, nästa stadie jag kommer hamna i är det sällskapliga och skämtsamma stadiet. Fan vad trevligt ni är här. Ja. Jo, förresten, jag hörde en rolig historia på bussen häromdagen. Det var så här, förstår ni, att det var den lilla trädockan Pinocchio som var ute och gick på stadens torg och gator. Och så träffade han sin skapare, träsnidaren Geppetto. Och de möttes där på torget i staden. Och Geppetto, han sa så här: jaha Pinocchio, hur står det till med dig då? Ja, det är så där faktiskt, sa Pinocchio. Jaha, vad är det då, sa Geppetto. Ja, ni förstår att, du vet, jag har en fästmö. Och hon klagar när vi älskar. Hon klagar på att hon får stickor, förstår du. Jaså, sa Geppetto, det var tråkigt att höra. Ja, det är inget bra, sa Pinocchio. Ja. Men så sa Geppetto, ta den här biten sandpapper och så filar du till lite grann, ska du se att din fästmö blir mycket nöjdare och gladare. Och de skildes åt, och sen så träffades de en vecka två senare på torget där. Och Pinocchio och Geppetto möttes på torget, och Geppetto sa: jaha Pinocchio, hur är det nu med dig då? Jo, det är mycket bättre. Jaså, sa han, så hur är det med flickvännen då? Flickvännen? Men fan behöver det när det finns sandpapper? Ja, den är rolig. Oh, vad starkt det är. Ja, fast min fru gillar inte den. Ja. Ska vi ta en snapsvisa till? Det skiter vi. Varmt det. Ja, förstår ni. Nästa stadie man hamnar i, det är det intressanta stadiet då alla fruntimmer blir vackra. Nej, inte alla kanske. Men de flesta. Fan, jag känner mig som en spjuver. Nej, för att vi ska gå raskt vidare till nästa stadie och inte slösa bort våra liv, så brukar du underlätta med lite musik. Så kan jag få lite partymusik här. Ja, det är bra det!
Det här stadiet kallas sudden death. I det här stadiet blir inte bara alla fruntimmer snygga. Här duger allt. Blir du sugen nu? Ni förstår, jag var på Pallas en kväll i våras med några kompisar. Och jag var på Pallas en kväll. Och där i baren fick jag syn på en chicanora, vet du. Det stod ett fruntimme där och höll upp bardisken. Eller om det var tvärtom. Klockan var 2:15. Då kan man inte vara kräsen. Men ni förstår att jag smög fram till den här tjejen då, va? Och det ska ni tänka på, grabbar. Ska man smyga fram till en tjej och ja, ni vet, så gäller några regler. För det första, smyg som en panter. Jag ska visa. Sen ska man se dem djupt i ögonen. Kan ni sitta stilla där borta? Sen ska man ge dem sitt mest sammetslena leende. Sen sa jag till henne så här: du, du ska veta en sak. Att jag är väldigt intresserad av dig. Men hon, vet, hon var så här högfärdig. Från Söderköping. Hej, ja. Söderköping finns bara schimpanser och båtägare. Så hon, vet du, satt den där sån i vädret och sa till mig: du, du kan komma tillbaka när du har nyktrat till, sa hon. Men då tittade han stint i ögonen, så sa jag: du, då är jag inte intresserad. Ha en bra kväll!